Hej och välkommen till detta panelsamtal som vi ska ha där vi nu ska avhandla journalisten och kommunikatören och relationen mellan dessa branscher. Är det en ansträngd relation eller är den bilden överdriven? Det återstår att se. Och för att prata om det här har jag med mig två gäster idag. Det är Anna Troberg, du är ordförande för DIK som är fackförbundet för kultur, kommunikation och kreativ sektor. Ja. Välkommen hit. Tack. Och så har vi med oss då Ulrika Hyllert, du är ordförande i Journalistförbundet. Tack. Om vi kastar oss liksom rakt in på frågan och huvudämnet för den här diskussionen då, som då rör relationen mellan kommunikatörer och journalister. Så det är ju två yrken som företräder ju medborgarna. Hur är statusen mellan relationen mellan de två branscherna idag tycker ni? Om vi börjar med dig, Anna. Vad säger du? Jag skulle vilja säga att den är både bra och dålig. Det beror lite på hur man tittar. De flesta av våra kommunikatörer som jobbar inom kommunal sektor till exempel anger att man har en god relation med de journalister man har kontakt med. Men vi kan samtidigt se att det finns en del problem. Och de problemen blir ju ganska stora i den offentliga debatten kring kommunikatörer och journalister. Och där kan väl anklagelserna hagla lite fram och tillbaka. Kanske från journalisthåll då, så lyfter man att ja, men kommunikatörerna de försöker försköna kommunernas verksamhet eller man försöker hålla kommunala företrädare, politiska företrädare från journalister och så vidare. Och det är inte riktigt en bild som vi känner igen, men det är den bilden som ofta målas upp i den offentliga debatten. Vad säger du Ulrika om relationen idag? Nej, men jag håller ju med. Det finns ju såklart goda exempel och när jag har läst den här rapporten så är det tydligt att ja, men det finns absolut till övervägande del bra relationer. Men där det också såklart syns att det finns problem. Så jag tycker att det blir ju intressant att få verkligen bena i det här och nyansera. För det finns ju alltid olika perspektiv och frågan är inte svart eller vit. Och det finns ju verkligen djupt problematiska exempel på när det inte har varit bra. Och det är klart att det är inte konstigt att det är det som blir nyheter, för det är ett problem. När allting funkar som det ska, nej men då funkar det ju som det ska. Men det är ju en intressant fråga att fördjupa sig, tycker jag. När man tittar liksom på den medie, liksom rapporteringen som finns, så får man ju lite intryck för kanske då någon som är står helt utanför branscherna, att det är två branscher som liksom ligger verkligen i konflikt med varandra, som är luven på varandra. Är det bild som då är överdriven eller finns det någon sanning i det? Nej, men som jag sa, så det finns ställen där det skaver, men jag tror att i det dagliga arbetet kommunikatörer och journalister emellan så i vår upplevelse kan ju då se också att 8 av 10 säger att relationerna med journalister generellt är bra, men det finns problem naturligtvis ibland. Och då rör det sig om de här sakerna som jag tog upp, att man som kommunikatör inte känner att ens kompetens avspeglas på rätt sätt, utan att man förväntar att man beskriver uppgifterna på ett felaktigt sätt eller att man får sin kompetens ifrågasatt. Det finns till exempel när man i debatten säger att ja, men det finns för många kommunikatörer på det här stället. Ja, men i relation till vad? Vad är det vi förväntar oss att de här kommunikatörerna ska få se oss med? Vi har ett helt annat medielandskap nu. Som är många fler kanaler, det ska finnas information på flera olika nivåer, på olika språk och så vidare. Det kräver ju fler kommunikatörer. Så att säga det finns för många, det är lite som att titta på en siffra och säga oj, titta, det var väldigt många lärare i den här kommunen, det är nog för många. Man måste ju faktiskt ställa det i relation till vilka behov som finns och vilka förväntningar som finns. Och då kanske det finns ställen där man även efter det skulle kunna säga att ja, men det är lite för många, men det finns säkert många ställen där det också skulle visa sig att det är lite för få. Så har du, Ulrika. Jag skulle önska att man kunde göra likadant med journalister. Vilket behov finns det av journalister i en kommun och sen bara då tillsätta det? Så att jag skulle ju önska att journalisternas uppdrag, att man kunde göra på samma sätt. Men det ser ju tyvärr inte ut så med tanke på hur det har sett ut i mediebranschen ungefär de senaste 10 åren, så det har varit oerhört stora nedskärningar på grund av strukturomvandlingar, digitaliseringen och också då att de flesta lokala medier, som jag tänker att det här ändå rör sig kring på region- och lokalnivå och kommunnivå. Så när jag har åkt runt och träffat medlemmar så har ju redaktionerna ofta halverats.
Och det är klart att det spelar roll, men det är ju inte kopplat till behovet av journalister. Mm. Så att jag skulle verkligen önska att man kunde göra som man kommer bara, vi har behov av fler kommunikatörer, då tillsätter vi fler. Men det går inte. Mm. Så där finns ju också då en obalans, och det är ju inte en enskild kommunikatörs fel eller enskild kommuns fel, utan ett större problem i hur bevakningen ser ut och hur man kan upprätthålla den. Och dessutom där det finns väldigt många kommuner där det faktiskt inte finns några lokala journalister. Mm. Och det är ju ett stort problem som såklart spelar roll, och där man ju då det är där liksom problemet är, skulle jag säga. Men jag delar ju helt den problembeskrivningen som du säger där, för det är ett stort problem att lokaljournalistiken, den för ju verkligen en tynande tillvaro. Och det är inte speciellt bra för samhället på några sätt. Men jag ställer inte den lika kraftigt mot antalet kommunikatörer, därför att en journalist och en kommunikatör har ju liksom olika uppgifter. En journalist ska granska, en kommunikatör ska förmedla information och till kommuninvånarna. Det blir på något sätt, jag delar problembeskrivningen, men jag ställer mig emot att det liksom blir, här har vi journalister och här har vi kommunikatörer. Journalisterna och lokaljournalistiken kan ju ha ett problem och en problembild. Det är ju inte kommunikatörernas fel eller kommunikatörernas liksom, de är ju inte orsaken till de problemen, det är andra problem där. Och ibland det är så ställs ju en ganska eng, alltså det är ju en tydlig enkel bild för att kanske visa då på de här förhållandena. Men det är också andra saker, tänker jag, i en kommun till exempel, där så här, nej men det finns ju egna kanaler. Man är inte lika beroende av, där beroendet mellan om det då handlar om politiker eller tjänstemän, det som en kommun håller på med och vill få ut till medborgarna. Man är inte lika beroende av den lokala tidningen eller lokala radion till exempel längre, för att man kan ha egna kanaler. Du kan ha en sida med dina nyheter i kommunen till exempel. Innan har du varit beroende av att det lokala mediet har skrivit om det. Och det är klart att då uppstår det, och ja, det är där det också uppstår en stor skillnad i hur man förhåller sig till varandra. Mm. Sen det har ju också många kommuner som tidigare har också så annonserat i den lokala tidningen. Och på det sättet så har man ju också då indirekt stöttat det här lokala mediet ekonomiskt. Nu gör man kanske inte det. Och då, så det dras liksom mer isär också. Mm. Så att det finns ju många olika saker som påverkar hur förhållandet är. Eller då, nu försöker jag inte använda ordet styrkeförhållande, men missförstår mig rätt. Liksom. Absolut, men jag tänker också att det här med att man har egna kanaler, så det är ju också ett resultat av den tekniska utvecklingen och också av medborgarnas förväntningar på var och när de ska kunna hitta information. Om man som lokal medborgare vill hitta, ja, det kan ju vara allt, liksom. Det kan vara från var det finns röstningslokaler eller öppettiderna på den lokala simbassängen eller någonting sånt. Då vill man ju, nu för tiden så vill man gå in på en webbsida och så vill man hitta den informationen. Man vill inte vänta till torsdagens tidning där det står öppettider till badhuset för helgen. Liksom. Så att det är ju en annan, det är ju en, det är ju en teknisk utveckling och en förväntningsutveckling som har skett, som också står, som står vid sidan om kommunikatörerna är ju inte orsaken till den. De är ju en del av den utvecklingen, men de är inte orsaken till den. Så jag förstår ju att den lokala journalistiken har problem, men jag undrar om man inte kan skruva på andra ställen för att, så här, jag tänker finansiering, det kanske inte är kommunernas annonsering som ska finansiera. Det kanske finns andra sätt. Nej, men, och det är såklart inte hela, men det är liksom en liten, alltså en liten del i liksom hur man kan se tendenserna. Sen så finns det mycket större frågor som hela annonsaffären, med att vi har liksom stora globala techjättar där man hellre då annonserar, och då är det inte såklart kommunerna utan andra företag och så vidare som spelar roll för hela mediebranschen. Men sen, jag ser ju det som jag ser nu, det finns ju en liten utveckling att det finns fler kommuner som nu har bevakning. Vi har sett också att flera lokala tidningar har satsat på den riktigt lokala journalistiken, och det gör att fler prenumeranter vill komma till. Mm. Så att det finns ju, vi ser ju liksom en ljusning också från att det har varit ganska många tuffa år i den här omställningen, där jag tycker att det finns ändå där det finns framtidshopp.
och att den lokala journalistiken är verkligen nödvändig. Mm. Så att jag ser att det håller på att vända och att man behöver ju hitta andra former. Vad är en lokaltidning eller public service lokalt idag? Mm. Och det är ju en väldigt positiv utveckling. Det ja, tycker jo, men det finns också, det, absolut. Det behövs ju verkligen. Jag tycker att journalistbranschen i regel har ställt om till den här dagens medlemskap. Som du säger så har det ju hänt lite grann under det här senaste året, men har det kanske gått för långsamt till och med? Att man inte riktigt har hängt med i den här utvecklingen? Alltså jag ser ju att det här är ju också någonting nytt. Så att jag tycker ju att jag är jätteimponerad av väldigt många redaktioner som har, man testar och så testar man igen och så testar man någonting nytt. Däremot så är det väldigt kostsamt med digital utveckling och så vidare. Så att det är ju den svåra utmaningen när det också då har varit problem i annonsaffären att utveckla de här delarna. Men ja, det känns som att man kanske är över den stora pucken och har börjat hitta en balans i det. Så att jag kan inte säga att det har gått för långsamt, snarare är det ju väldigt många som har hållit på och hållit på och hållit på. Och alltså människors beteende i en ny då så här digital värld och med sociala medier förändras ju också. Alltså så att våra beteenden, hur vi vill ta del av nyheter eller information eller hur vi vill samspela med varandra är ju någonting som då också utvecklas och inte heller helt förutsägbart. Det var ju inte någon som kunde gissa för 10 år sedan att då att ljudet skulle bli den stora liksom, genomslaget med liksom hela den här poddfloran till exempel. Det var inte någon som förutsåg det för 10 år sedan. Men det har ju hänt. Man trodde ju snarare att det var bilden. Mm. Ja. Så att, jag menar, det är saker som inte heller alltid går att förutse. Och då får man så här, testa och göra om och göra om. Precis. I december, Anna, så släppte ju ni på Diken rapport ju, där ni bland annat då presenterade att relationen mellan en liten undersökning mellan kommunikatör och journalister visade sig vara rätt så god. För 8 av 10 uppgav ju den här rapporten att relationen är god eller till och med mycket god. Mm. Vad har du liksom för kommentar? Tyckte ni att det var väntade siffror? Nej, men jag tror att det är så vardagen ser ut för det mesta, och det är därför jag vänder mig lite mot den här tanken om att det alltid finns en konflikt mellan journalister och kommunikatörer, för det tror jag inte att det finns. Men sen så fanns det ju också en sak som kom fram i den här rapporten som förvånade mig lite grann. Det var att kommunikatörer beskrev att man ofta fick liksom utbilda journalisterna i hur beslutsvägarna ser ut i den lokala politiken och så vidare, för att de skulle prata med, alltså hamna hos rätt person och sånt där. Att man kände att ja, men en ganska stor del av min arbetstid går ut till att försöka förklara hur det ser ut. Och jag tänkte att när jag såg det, så tänkte jag också att där kanske finns en del av nyckeln till varför journalister å sin sida ibland känner sig lite motarbetade och att man känner att man inte kommer fram. Att i den här kocken, när man kanske inte riktigt har kunskapen och någon försöker förklara, och man säger att jag vill prata med den människan, och då kommunikatören säger men det är inte den människan du ska prata med om du vill veta det här, då ska du prata med den. Jag tror inte det är hela förklaringen, men jag tror att där finns någonting i den siffran, för det var ganska många som angav just det, att man upplevde att man ja, men fick undervisa lite i hur den lokala politiken funkar och hur beslutsvägarna går och så vidare. Kan det vara en effekt, tror Ulrika, på liksom att journalisten, framförallt den lokala journalisten, har ju blivit rätt mycket generalist, just för att man har fått banta personal, men samtidigt så ska man göra mer, alltså man ska, färre personer ska göra mer saker, och då blir man lite mer generalist än specialist. Tror du det är en effekt av det? Alltså det som jag tänkte börja med att säga, att de flesta som träffar en journalist har ju någon form av specialkunskap. Det har ju kommunikatören också, kanske då för sin kommun eller landstinget eller liksom den delen inom landstinget. Mm. Men oavsett vem det kan ju vara en forskare eller någon som har varit med om någonting, då vet den allra mest. Journalisten kanske träffar 5 olika personer i olika ämnen under en dag, och så gånger han i det under en månad. Då ska journalisten vara... Då förväntar sig den som blir intervjuad att journalisten ska vara lika bra som den som den intervjuar i alla de här ämnena. Mm. Och speciellt är du lokalreporter så då är det extremt brett ämnesfält vad du förväntas kunna hantera. Mm. Så det tänker jag skulle kunna vara en förklaring. För jag tror att de flesta som blir intervjuade av en allmän reporter tycker att så här, har den inte läst på ordentligt? Nej, man har inte en dag. Kanske inte ens en timme att läsa på i liksom den takten du ska få ut det. Så det tänker jag är en liksom förklaring till
den här uppfattningen. Men sen skulle jag kunna ta mig själv som exempel. Jag har då jobbat, eller är fortfarande anställd på Sveriges Radio. Även om jag då har jobbat fackligt ganska länge. Men jag har jobbat på flera olika lokala P4-kanaler. Jag har varit visstidsanställd. Så att det finns ju vissa saker då kopplat, som jag tänker komma in på, kopplat till personalpolitik. Mitt första jobb var på P4 i Norrbotten. Jag hade aldrig varit i Norrbotten. Och jag var 25. Jag hade inte heller sysslat med kommunpolitik. Så det är klart att jag behövde ju lära mig under tiden jag var där. När jag hade varit där ett år, kunde allting. Nej, inte allt, men ganska mycket. Då flyttade jag till Karlskrona och jobbade på radion där. Det funkade annorlunda i den kommunen och i det landstinget. Så det är klart att då behöver man lära sig på nytt. Och också så här, vilka personer finns det där? Och, ja, det är liksom inte helt lika uppbyggt. Så då är det klart att man blir också beroende då och också kanske behöver få ställa lite dumma frågor. Så att någon förklarar för en. I alla fall var det, behövde jag det. Men sen är det klart, det finns ju också de som har jobbat jättelänge och bevakat lokal politik till exempel. Eller andra frågor i en region. De har ju stenkoll på läget. Men jag har ju varit en av dem som kanske då har någon kommunikatör och tyckt så bara, har hon ingen koll på läget? Bara, nej, för jag är ju ny och jag har aldrig varit här förut. Så då blir jag beroende av det. Men jag har ju också träffat på väldigt många kommunikatörer som ju inte, där det ju inte finns de här slitningarna. Bara, jag vill hitta en forskare som till morgonprogrammet i P4 som har koll på, som har forskat om så här, lukt. Hur påverkas via lukter? Och då är det så här, du måste ju få hjälp av en kommunikatör. Var finns den här personen liksom på universitetet, på orten? Så att det finns ju många olika sätt som man har kontakt med kommunikatörer. Men kopplat till det där svaret så tänker jag att det är ju inte så här, det finns ju många som är nya i mediebranschen och speciellt lokalt. Ja, då kanske man får det här svaret. Ja, det är väl liksom en förklaring, tänker jag mig i alla fall, när jag funderat på om jag kände igen mig. Finns det något konkret man kan göra då? För det här bygger det ju rätt mycket på olika förväntningar, att det blir liksom en krock och en skav där, för man förväntar sig olika saker som kanske inte överensstämmer med verkligheten. Vad kan man göra konkret då för att kanske sudda bort de här konfliktytorna som det kan bli? Jag vill bara säga en sak. Jag tror, den förklaring du gav tror jag är definitivt en del förklaring. Jag tror också att en förklaring är just det här att man har lite pengar, man är ganska underbemannad och då har man också lite tid att förbereda. Och så är det ju naturligtvis. Men jag tänker att utbildning, och det kan ju vara dels att arbetsgivaren ser till, det kommer någon ny till det här stället som ska bevaka det kommunala politiska arbetet. Att man faktiskt försöker bistå lite bättre, att man inte bara droppar ner någon där, för det är ju en rätt tuff situation. Förutom att bevaka kommunpolitiken så handlar det om alla de här andra ämnena också, eftersom att det är ganska brett vad man bevakar som lokalt. Så att det är ju också en extremt stor bredd av ämnen som du ska liksom hantera. Men visst, ja, men absolut. Men personalomsättning är ju ett problem såklart, om man vill kunna ha var liksom väldigt förankrad på orten. Men jag tänker också, det tänkte jag komma till, man skulle ju också kunna tänka sig att man från kommunal sida gör någon utbildningsinsats, liksom att man har material och sådär. Men jag tänker också just granskningen av det kommunala arbetet, av de politiska processer och sånt där, det måste ju ändå vara någon sorts kärna i granskningsarbetet. Så det känns ju som en av de viktigaste sakerna att faktiskt att förstå hur processerna fungerar. Men där tänker jag att det är de som är specialreportrar och de som har koll på läget som ofta gör det. Och det är ju där man också kan upptäcka de här sakerna, där det kanske faktiskt då blir krockar, eller där man upptäcker så här, det här är någon, nu finns det en politiker här som där vi inte vill prata, och reporten försöker komma igenom kommunikatören som bara är den här gatekeepen, bara nej, den är upptagen hela veckan, hela nästa månad, bara, fast vi måste få prata med den som har ansvaret, och kommunikatören säger, ja men jag kan ta det, bara nej, vi vill inte prata med en kommunikatör, och där blir det ju ofta den typen av liksom konflikter. Det förstår jag att det blir. Jag tänker att vår bild från kommunikatörernas håll är att man generellt inte försöker vara gatekeepers, utan att man försöker liksom facilitera och se till att det funkar, men att man upplever från journalisthåll att lite det där som man pratar lite nostalgiskt om, att man ska kunna lyfta luren och så ska kommunordföranden vara i andra änden direkt liksom.
Och att man upplever att ja, men den tiden är lite förbi. Det är ingen med någon sorts självbevarelsedrift som försätter sig i en intervjusituation, utan att faktiskt vara väl förberedd och veta okay, vad kommer det här att handla om och så vidare. Det är tråkigt, tycker jag. Jag tänker just, alltså, är man yttersta företrädare i en kommun så behöver man kunna ha sitt, då borde den lokala journalisten kunna ringa direkt, tycker jag. Ja, fast jag har ändå lite förståelse för att man vill vara lite förberedd när man tar ett samtal. Sen är det säkert så att det kan finnas tillfällen där det inte fungerar optimalt och att man faktiskt försöker blockera. Men då kan vi också se i vår undersökning att de gånger där det inte fungerar, där man känner att ja, men svårt att få kontakt med en lokal politiker, eller att man de tillfällen där det inte har funkat och man kanske har försökt försköna kommunen lite grann och sådär. Där upplever våra kommunikatörer att det handlar inte om att de inte vet eller att de inte kan sitt uppdrag, utan det är att de har chefer som inte kan och vet deras uppdrag och som ger dem uppdrag som inte riktigt klaffar med vad de borde göra och deras kompetens. Och där sker det ett problem. Så vad vi ser är att man måste jobba mer med kommunikatörernas chefer så att de faktiskt vet vad det är för spelregler som gäller. Självklart ska man vara tillgänglig för media. Självklart ska man presentera en sann bild av kommunen och kommunens verksamhet och så vidare. Men att det är mer i chefsledet som det inte riktigt håller alltid. Nej, men det är väl jätteintressant att också komma fram till var sitter problemet. För jag blev ju ändå så här, att det var en tredjedel då i er rapport, en tredjedel har upplevt krav på att förmedla en överdrivet positiv bild. Och det är klart att om en hel tredjedel har upplevt de kraven, det är inte konstigt att journalisterna också reagerar på det och inser sig bara för att här är det ju någonting som inte stämmer, och försöker liksom gräva i det eller undersöka det, och förhoppningsvis också har möjlighet att göra det. Mm. Så att jag tänker, det är ju också, det är jätteallvarligt. Mm. Men vi har också, så att, och sen också att det verkar också då finnas, och det ser vi ju också, av att då det är 12% så finns det påtryckningar från politiker. Mm. Och det här sker ju även mot journalister. Och det sker mest allvarliga övertramp lokalt. Utifrån, om man bara tittar på senaste året, så är det ju uppenbart att så här, det finns politiker som har liksom verkligen vill så här, bestämma vad ledarsidan ska skriva i en tidning och inte accepterar liksom självständigheten i det redaktionella. Så här tänker jag, här är ju ett gemensamt intresse. Absolut. Att kommunikatörer också upplever då politisk påtryckning. Mm. Och det är ju ett problem som vi kan se i kommunikatörer har det ökat. Vi kan se det i våra andra yrkesgrupper. Vi har ju då organiserat också människor som har på bibliotek och museer till exempel där man också ser det. Och det är ju en extremt negativ utveckling, och där tänker jag att alla utsatta grupper borde egentligen göra en gemensam sak kring det. Därför att det är ingenting som är på nedgående, det är snarare någonting som är på uppgående. Men jag tänker också, för att cirkla tillbaka lite, att hitta vad problemet faktiskt är. Vi ser att det är framförallt i chefsled, inte de enskilda kommunikatörerna, för de vet vad deras uppdrag är och vad de borde göra. Utan att problemet sitter i chefsled och att man är där och försöker påverka på olika sätt. Och också politiker naturligtvis. Jag hade ett samtal igår med Jan Helin, programdirektör på SVT, om just de här sakerna. Och det här kanske med att ha helt 100% transparenta kommunikatörer kanske är en utopi. För Jan sa lite grann, sammanfattade rätt så bra tyckte jag, att kommunikatörer kan aldrig vara 100% transparenta. Och det är just därför journalistik måste finnas. Vad säger ni om? Ja, men där tänker jag att där är du inne på en sak som vi från DIK har pratat väldigt mycket om, att en kommunikatör och en journalist har inte samma roll. Nej, absolut inte. En journalist ska granska, och de ska granska kommunikatörernas arbete också, och hela strukturen som finns där när det inte funkar, liksom, när man upplever att det inte funkar. Men jag tror att den distinktionen kring vad en journalist gör och vad en kommunikatör gör, den blir ganska luddig ofta i den offentliga debatten. Jag har sett ganska många exempel på att man kritiserar kommunikatörer i princip för att de inte är journalister. Men de är inte journalister, de har andra kompetenser och journalister har sina kompetenser. Det måste man ha väldigt klart för sig när man diskuterar det här, för annars kommer man helt oundvikligt att hamna snett. Ligger någonting i det, tror du, Ulrika, att journalister kanske förväntar sig större transparens från kommunikatören om vad kommunikatören faktiskt kan leverera på?
Jag tänker att journalister åtminstone förväntar sig att kommunikatörerna inte ska vara gatekeepers eller bidra till att så här, mörka eller bidra till att det inte är tillgängligt för de som är ansvariga som liksom behöver svara på frågor. Och där, under pandemin så har vi ju flera exempel tyvärr där det som är väldigt allvarligt, där det ju då har uppenbart så har man inte velat kommunicera med media och man liksom har gjort gemensam sak av att försöka tysta och att uppgifter inte ska komma ut. Så att jag menar, det finns ju tydliga exempel på där det finns allvarliga problem. Och här tycker jag att ja, det blir det ju uppenbart vad journalisternas uppgift är och att man tydliggör den, men det då verkligen inte har funkat på de som man ska granska, och det är då som man tycker är självklart att de som faktiskt då är utsedda av medborgarna att ta hand om alltså olika former av då, skattemedel, att man inte svarar på frågor eller att man då inte är öppen som man borde. Vad det gäller pandemin, det var jättebra att du tog upp det, för där har vi också fått rapporter om att det finns ställen där när man insåg att det här är en pandemi, det här är en exceptionell situation, så fick kommunikations, de som jobbade med kommunikation, de hade inte den friheten som man hade tidigare att göra det man skulle. Det finns exempel på där man har behövt skicka upp varenda liten tweet i princip som man har behövt skicka upp till högsta chefen, för att högsta chefen som inte alls jobbar med kommunikation eller liksom har det skulle godkänna så att det liksom inte skulle bli fel. Och då får ju det extremt allvarliga konsekvenser, precis som du beskriver. Och jag tror att en av nycklarna till att komma till rätta med de sakerna, det är ju faktiskt att man lyfter kommunikatörernas faktiska kompetens och också ser alla, en kommunikatör, det finns ju massor, det är inte ett yrke egentligen, det är ju massor av olika saker som kommunikatörer kan jobba med många olika specialgrenar. Men att man faktiskt lyfter den kompetensen och värnar den kompetensen och låter dem göra det de faktiskt kan och ska göra, och att man inte då, som i de där fallen, kommer uppifrån och säger att nej, men nu kan inte ni göra det här, nu är det kris, nu får vi faktiskt vara här och peta, trots att man inte alls har någon kompetens vare sig liksom i hantverket eller uppdraget eller ramarna kring det. Ja, men, ja, för jag tänker att det är i kris när saker ställs på sin spets som man visar, finns det tillräcklig kunskap om så här, meddelarfrihet och öppenhet, hur funkar den? Och när blir det kris, så stängs det igen på flera håll. Och då är det klart att nej, men då har vi ju ett stort problem som man behöver jobba med i lugnare tider. Ja. Och verkligen se till att ja, men det är transparent och så vidare. Men det är ju, ja, och nu så vet jag också att det var i Göteborgs kommun så har de haft problem med tystnadskultur, så nu har det, finns det ett politiskt beslut om man ska utbilda alla anställda i meddelarfriheten. Och det här vet ju jag att det är en stor brist hos väldigt många som är anställda, och då handlar det inte bara om kommunikatörerna, för det vet jag inte om man har liksom någon, gjort någon specialundersökning. Men det är ju ändå någonting som jag ser verkligen behöver bli mer känt. Vad är liksom, vad står i våra grundlagar kopplat till hur det är att vara anställd offentligt? Och det är ju ett, ja, men det är ju allvarligt när man upplever att man inte får prata, och det finns kommunikationspolicyer som gör att man tystnar på arbetsplatsen. Och där finns det också så här tydliga exempel på när någon tjänsteman på någonstans eller någon anställd i kommunen vill prata med media, och så blir det liksom så här ett jätteproblem för den personen. Mm. För att den har självklart rätt att uttala sig. Mm. Och att det uppfattas då som ett problem hos ja, men kanske kommunikatörer eller politikerna eller höga tjänstemän. Mm. Ja, nej, men alltså där är jag helt enig med dig. Det är jättebra att man utbildar om det. Det borde man utbilda mer om och på fler ställen, skulle jag vilja säga. Men jag tror inte att det är just kommunikatörerna som inte vet det här. Jag tror att det finns andra instanser som av olika skäl inte vet eller inte vill. Är det en urvakenhet för i det här liksom nya mediala samhället vi lever i, där man har liksom, alla har en kamera, alla har kan liksom fota, filma, dokumentera vad som helst, och allting kan få spridning var som helst, när som helst, hur som helst. Man är väldigt exponerad för olika saker. Har det liksom lett till en urvakenhet, och kanske att man också sluter sig lite mer, för man är så rädd liksom för de här nya medierna som är så otroligt kraftfulla, om det liksom någonting får spridning. Pratar du om politiska makthavare nu? Eller ja, så? Politiska makthavare, alltså de som du refererar till oftast, är de som sätter villkoren för kommunikatören och som oftast kan vara då hindrar kommunikatören för att göra ett gott jobb.
Jag kan absolut tänka mig det, för det är ju det här behovet av att ha kontroll är ju ganska stort, och i en medial värld som vi lever i så kan man inte alltid ha den typen av kontroll. Och det är klart att det blir en clash då. Mm. Förutom att prata om det här med journalisten eller kommunikatörerna, gatekeepers, förskönar verkligheten och så handlar ju oftast rapporteringen om antalet kommunikatörer. Mm. Varför är, vi tar dig först Ulrika, varför är det relevant att granska antalet kommunikatörer, tycker journalister? Kan du svara på det? Nej, och jag vet inte om det är en jättestor fråga, men det är ju ett sätt. Alltså det var det så vi började samtalet med, att det blir liksom en så här tydlig skillnad i att när antalet lokala reportrar har minskat så har kommunikatörerna ökat och man har egna kanaler. Vad händer då med, med demokratin? Och vad händer med granskningen? Så att det blir ju en ganska så här lätt och tydlig bild att börja i. Och sen kanske då, så här, vad är grundproblemet? Är det, och det är ju det som man behöver komma vidare i. Men det är klart att det betyder någonting. Man kan ju göra samma egentligen jämförelse med vilken yrkesgrupp som helst som har blivit fler och peka på det, att journalisterna har blivit mindre, men minsann så har vi fått fler ekonomer i samhället eller vad det kan vara. Eller finns det då ett närmare samband då mellan, men det tänker jag absolut. Jag tänker bara, alltså, ja absolut. Det är ju yrkesgrupper som möts på jobbet. Inte alla. Det finns ju jättemånga kommunikatörer som jobbar med saker som inte möter journalister. Som jobbar med internkommunikation. Alltså, men det finns ju många olika arbetsuppgifter för kommunikatörer, och alla journalister pratar ju inte heller med en kommunikatör i en kommun eller så. Mm. Men jag tänker att det handlar om en, så här, var finns samhällets resurser? Och vad är det medborgarna är betjänta av? Och jag har inte mindre lokal granskning. Men det är klart, har du fler kommunikatörer, det finns varumärkesarbete i kommuner, och det som vi pratar om, det är många kommunikatörer som upplever att de, alltså en tredjedel som då har i uppgift att förmedla en överdrivet positiv bild av olika projekt fast och så måste vidare. Nu måste jag protestera, det betyder att en tredjedel svarade att det hade hänt, det betyder inte att hela deras arbetsuppgift alltid går ut på det. Nej, det var skillnad också i vad det var, men det var ju oftare mer då kanske tillfälliga projekt och så vidare som då skulle framställas. Och sen är ju också allting relativt. Man klart att en kommunikatör alltid vet, så här, har det varit något problem bakom, så det är klart, vad är det man inte... Men det finns ju ett problem där i alla fall, tänker jag, i upplevelsen hos kommunikatörerna. Så där var det ju också... Jag tyckte det var intressant när i diskussionen om så här, kommunikatörernas yrkesetik, för det har jag inte hört så mycket om, i hur man förhåller sig till yrkesetiken, för det är ju en självklar del för journalister. Vi har ju liksom tydliga yrkesetiska regler. Är det en journalist som inte följer dem så kan du anmäla dem till oss. Och så har vi en nämnd som tittar på, är det här faktiskt någonting som man har gjort som journalist som inte vi liksom är överens om i branschen, att hur man ska agera som journalist. Så det tyckte jag var väldigt spännande i rapporten, resonerades kring det, men vet inte exakt egentligen hur används det och hur känt är det att kommunikatörer har en yrkesetik och vad innebär den i praktiken? Jag tänkte jag börjar i den andra änden, så återkommer jag till yrkesetiken. Du får påminna mig om jag tappar bort det i det hela. Jag tänker så här att hur många kommunikatörer man ska ha, hur många kommunikatörer är för många, det är lite som att fråga hur långt det är ett snöre. Du måste liksom koppla det till uppgiften. Och jag tänker, som jag sa i början, att vi har ett helt annat medielandskap. Vi har ett helt andra förväntningar från medborgarna om hur de vill ha tillgång till sin lokala information. Och jag är ganska säker på att om du jämför medborgarnas tillgång till vad händer på kommunstyrelsens möten, vad finns planer, protokoll från det, vad finns planer för utbyggnad eller vad det nu kan vara för någonting. Så jag är ganska övertygad om att gemene man idag har den informationen betydligt mycket mer tillgänglig för sig än vad man hade för 30 år sedan, innan kommunerna hade hemsidor där man la ut den typen av information. Vissa kommuner sänder de lokala politiska mötena, de sänder dem på nätet och så vidare så att man kan följa dem. Så att säga att helt plötsligt är det inte så demokratiskt, man har inte lika mycket insyn. Jag tror att man har betydligt mycket mer insyn. Men det är inte sagt att journalister inte ska ha möjlighet att granska. Det ska de självklart ha. Men jag vill verkligen lyfta fram att jag tror att
för gemene man så har man större insyn i kommunernas arbete nu än vad man hade tidigare. På grund av att man har kommunikatörer som jobbar med att föra ut information på olika sätt. Och på olika sätt, det betyder att man har det på olika nivåer utifrån vem som ska ta emot den. Att man har det i olika format, det kan vara bild, det kan vara ljud, det kan vara text. Det är, olika människor tar till sig olika saker på olika sätt. Det betyder också att man för ut informationen på flera olika språk, vilket är väldigt viktigt att alla invånare i kommunen ska kunna ta till sig den här informationen. Och så såg det inte ut innan den här, vad jag skulle vilja säga, revolutionen eller vad man ska säga. Så det finns väldigt mycket bra, men det är inte sagt att det inte ska granskas, det ska granskas. Även kommunikatörers arbete och strukturerna kring kommunikatörers arbete ska granskas, precis som all annan kommunal verksamhet. Men jag tycker att det är viktigt att lyfta fram den här biten. För det för gemene man så har det blivit lättare att ha insyn i vad som händer i kommunen och också då insyn i var och hur och när man kan vara med och påverka. Så det tycker jag är viktigt. Sen yrkesetiska riktlinjer, det har ju DIK för våra kommunikatörer. Jag ska i ärlighetens namn säga att de är inte alls så kända som de borde vara. Och det är något som vi jobbar kontinuerligt med för att försöka få ut dem mer. Dels till våra medlemmar men också till de som ger våra medlemmar sina uppdrag. För det är viktigt, det är en yrkesgrupp som har ett stort ansvar för det demokratiska samhället. Och då måste det också finnas riktlinjer för det. Men vi har lite att göra på att se till att de blir mer kända bland både medlemmar och de som gör uppdrag. Vi har en specialregel i vårt kollektivavtal att du faktiskt då kan vägra att utföra ett uppdrag om det heter då mot så här, alltså där finns det en koppling till de yrkesetiska reglerna. Så att om det till exempel skulle handla om att du får ett uppdrag där du faktiskt bryter mot de yrkesetiska reglerna så kan du vägra det. Mm. Och det är väldigt ovanligt. Men jag uppfattar ju inte att kommunikatörer kan säga jag tänker inte göra det här för det strider mot mina yrkesetiska regler. Det kan en journalist göra. Mm. Och det är något som är väldigt viktigt för oss. Det brukar inte dras till sin spets utan man har i så fall en diskussion på redaktionen, men det är liksom att det levande faktum att det finns gör väl att man kanske inte så ofta hamnar där. Nej, men det gör att man liksom kan ha en diskussion om det i vardagen och det är något som vi jobbar med hela tiden. Mm. Men här, så att jag har ju då inte hört så mycket om det här och det tyder väl då på att det inte är så mycket diskuterat. Men det, jag tänker att det är ju väldigt intressant när man då jobbar för det offentliga. En del som jag, i och med då digitaliseringen och tillgängligheten för kommuner, för det har ju också blivit de senaste, alltså i och med digitaliseringen så har det blivit lättare för journalister att ta del av protokoll och så vidare också. Mm. Men det hände någonting när GDPR kom, för då uppstod en väldigt stor rädsla att göra fel, så då plötsligt drog man tillbaka i vissa kommuner. Saker som hade legat öppet för både då journalister och medborgare bara drogs tillbaka för att inte riskera att göra fel. Och hellre då inte göra fel än att ha grunden i öppenhet. Då får någon komma och säga till om vi gör fel. Mm. Och det tycker jag är, det skulle jag ju önska att så här, kommunikatörer och andra då som beslutar i regioner och kommuner att grunden är öppenhet. Gör vi fel, då, om det är fel, då får någon komma och säga till. Men istället börjar man med att så här, man håller inne med informationen. Mm. Och den inställningen tycker jag är, den är svår att köpa. Jag skulle önska att det var tvärtom. Det håller jag helt med dig om. Och GDPR är väl bra på många sätt och vis. Men har också ställt till just det här problemen. Att man är väldigt rädd för att göra fel. Nu ligger inte de besluten alltid på kommunikatören naturligtvis. Utan det är ju GDPR-ansvariga som... det kan se väldigt olika ut på olika ställen. Jag gissar att en av anledningarna till att man är ganska rädd för att göra fel är att det kan kosta väldigt mycket pengar att göra fel. Och då är man försiktig. Och det tänker jag det är ett problem i kommunerna, men det är ett ganska stort problem även i andra verksamheter. Att man GDPR är en ganska stor, snårig bäst och man är jäkligt rädd för att göra fel. Och då blir det att man håller tillbaka på saker man inte borde hålla tillbaka. Så det tycker jag är en jätteviktig diskussion att föra i det här sammanhanget, men i ganska många andra sammanhang också. Mm. Borde ni det, tror du, för kommunikationsbranschen att anamma en sån yrkesetisk linje liksom i sina... Ursäkta, jag missade början. Att anamma sån här yrkesetisk paragraf eller vad man ska kalla det i avtalen och så vidare. Skulle det vara en grej för kommunikatören att den faktiskt kan vägra arbetsuppgifter som strider mot de etiska reglerna? Det beror lite på vilka avtal man går under, så det får man kika lite mer noga på. Men jag tycker att det är en intressant idé. Och som sagt, vi jobbar med att få ut våra yrkesetiska riktlinjer mer. Så det är en sak som jag tar med i det här samtalet helt enkelt. Mm.
Finns det något annat sätt, jag tänker från era båda perspektiv, som kommunikatören kan förtydliga sitt uppdrag? För här framkommer det ju att det finns ju vissa typer av utmaningar, både externt men också internt. Vad ser ni där kan göras? Vad kan göras för att förtydliga kommunikatörens uppdrag? Alltså jag har inte ofta men ändå flera gånger blivit inbjuden för att prata om relationen med kommunikatörer. Mm. Och det finns en, och då har jag upplevt att det finns en så här lite rädsla bland kommunikatörer för journalister. Mm. Man vet inte riktigt hur man ska förhålla sig. Hur förhåller man sig till journalisten, om man har kanske en bild av journalisten som kanske inte stämmer överens med verkligheten, eller också missförstår uppdraget, att även om jag som journalist och lokaljournalist är liksom så här trevlig mot dig, så måste jag kunna ställa riktigt tuffa frågor och ifrågasätta på riktigt. Mm. Och det går inte riktigt ihop i allas huvuden, att så här, nej, men jag kan vara trevlig och lugn och samtidigt verkligen ställa en riktigt, riktigt svår fråga. Mm. För det blir en del väldigt oroliga av, och där tänker jag att det finns ju ändå ett missförstånd om uppdraget, och också kanske då skilja på min yrkesroll och mig som person. Att bara, jag hatar inte dig som person bara för jag ställer en riktigt tuff fråga, och jag gör det, ja, och så går inte det riktigt ihop. Så där tänker jag att det finns liksom saker att göra. Men också det här att faktiskt, mitt råd har ju varit att, nej men, prata med de lokala journalisterna. Alltså att verkligen i så fall då försöka förstå också journalistens jobb och vad är det man kan göra. I den här undersökningen så var det också då, kommer inte ihåg siffran, men flera som upplevde att man blev felciterad eller att citaten hamnade i ett sammanhang som man inte kände igen. Mm. Det går ju såklart att återkomma till redaktionen och säga, hur blev det så här? Men ofta är det också så här, det är ju journalisten och redaktionen som har en ingång. Det här är liksom det som journalisten tycker är viktigt för medborgarna att få reda på. Men kanske då om det är politikern eller makthavaren, så har ju tänkt att det var något annat som var viktigt. Mm. Och det här viktiga som ska komma ut, och journalisten bara, nej, det tycker inte jag är viktigt. Och respekten då för att det är faktiskt ett redaktionellt beslut om vad det är som är viktigt i det här, där kan det ju ibland då krocka. Jag tänker att nu sa du många intressanta saker här. Jag tänker att först och främst det här med att man kan känna att man är lite rädd för journalister, det hade ni en väldigt intressant text om alldeles nyligen i er tidning, eller hur? Eller har jag läst den någon annanstans? Jag vet inte. Det kanske vi hade. Bara för någon dag sedan, för jag läste den och kände igen rätt många resonemang, så jag tror att det är så. Och jag tänker att det är ju precis som att man måste förtydliga kommunikatörernas uppdrag, och där tänker jag att där handlar det ju om att dels förtydliga hur många olika varianter av kommunikatörer som finns. Mm. Jag menar, den första uppdelningen är ju liksom extern intern kommunikatör, men sen finns det ju allt däremellan med olika kanaler och så vidare. Och förklara vad de faktiskt gör och varför. Det tror jag är jätteviktigt, och jag tror att det blir lite konstigt att säga hur ska kommunikatörerna förtydliga vad de gör. Jag tycker ju någonstans att arbetsgivarna ska ta ett större ansvar, att de måste ju någonstans veta varför har vi anställt de här personerna, vad vill vi att de ska göra, vad är deras uppdrag. Så där behöver man ju förtydliga. Man behöver förtydliga inte bara externt, utan man måste också förtydliga internt i organisationen. Vi har många kommunikatörer som jobbar på kommunal nivå som säger att jag får skit på jobbet hela tiden, för mina kollegor vet inte varför jag är där eller vad jag gör, och ingen hjälper mig med det, och min chef hjälper inte till. Så man känner sig ifrågasatt både utifrån och inifrån, även om man faktiskt gör ett gediget arbete som finns där ute, men man ser liksom inte personen bakom. Och jag tänker då för journalister det här med, ja, men precis som du säger, det är klart man måste få ställa tuffa frågor. Men jag tror att det finns ett litet utbildningsuppdrag där också, att förklara även åt det hållet, att det här är min uppgift, det här är, i vår relation här så är min uppgift det här, vad är din uppgift? Att förtydliga det på olika sätt. Och det får men man vill ju förbi kommunikatören i de där frågorna oftast. Ja, jo, men så kan det ju vara, men att man ändå att man förtydligar på det sättet. Sen var det en sak till som du sa som jag skulle ta tag i. Vad 17 var det nu då? Har jag missat någonting du tog upp? Vet inte, men jag tänkte så här, det är också väldigt stor skillnad på dels hur kommuner fungerar, alltså det är en väldigt stor skillnad i hur, ja, men då kanske, ja, hur det är helt enkelt, och hur lätt det är att jobba som journalist. Mm. Men en sak som har varit uppe, och där det varit flera studier nu i vintras, det är ju polisen. Mm. Där är det ju väldigt många journalister som har väldigt svårt att granska polisen, och där
är det helt klart gatekeepers och i vissa fall tydliga försök, enligt de här studierna då, som en har gjort, ja, men verkligen försök att det här ska inte komma ut och journalisterna får inte komma in och ta del av det här. Och där vet jag ju då inte hur en kommunikatörs yrkesetik, hur, om det är där man hamnar i kläm eller om man också har hamnat i en kultur av att nej, men vi måste upprätthålla det här för här ska inte journalisterna in. Mm. Så det är ju en av de som är allra svårast att granska utifrån av de journalister som jag har pratat med kring den här rapporten. Mm. Men jag tänker att i ett sånt läge, nu är inte jag insatt i just den situationen, men polisen har väl traditionellt haft en ganska stor tystnadskultur. Och jag tänker att där handlar det ju om att titta på, ja, men vad är det för strukturer här som gör att det inte funkar? Jag har väldigt svårt att tänka mig att en enskild kommunikatör är problemet. Det är strukturerna som är problemet och det är dem man på något sätt måste angripa och styra upp. För det är klart att man ska ha insyn där. Jag kom på vad det var jag skulle återknyta till, och det var det här med felciteringar och sånt där. Och det är klart att det kan vara så som du säger bland annat. Ja, men nu var det faktiskt det här. Men jag tror att alla som har blivit intervjuade lite då och då kan känna att ja, fast det där, nu blev det fel liksom. Det där var inte vad jag sa. Nu har ni satt det svaret på en annan fråga och sånt där. Och det kan ju hända, och jag förstår att det händer om man har lite tid och sådär. Så jag tror inte alltid att när man återkommer och säger att nu känner jag att det blev fel här, så handlar det inte om att man vill nödvändigtvis styra om hela artikeln till någonting annat, utan att ja, men här blev det faktiskt fel. Och jag menar, det finns säkert exempel på olika saker där. För det kan ju också, har du gjort en intervju, säg att du pratat med någon, även om det då är i någon situationstecken bara 10 minuter, så hinner man ju säga väldigt många saker där, och så kanske det behöver bli 2 citat. Då behöver du kanske också komprimera det personen har sagt för att försöka göra det rättvisa. Och det är klart att då kanske man inte heller känner igen sig i det försöket, men därför så är det ju ändå, det är flera här ändå som så här får citaten tillbaka och liksom får kolla dem, men tycker då att sammanhanget kanske känner de inte igen sig i. Mm. Så att, men, och det är väl någonting som absolut är värt att diskutera då, varför det uppfattas så olika, för journalister är ju ändå noga med att, och det här ingår ju då i yrkesetiken, att det liksom ska vara korrekt och så vidare. Så jag kanske ändå är förvånad över siffran kring att det är att den upplevelsen av att det hamnar då i något annat sammanhang där man inte känner igen sig. Men jag tänker att det kan ju också vara ett resultat av att man upplever att det redan finns kanske inte en konflikt, men ändå lite så här, och då blir man lite så här extra känslig. Ja, nej, liksom, och det är svårt att säga. Man skulle ju nästan vilja veta mer om de här som har svarat. Vad är det här för situation? Mm. Hur blev det? Har ni haft någon dialog om det efteråt? Hörde du av dig och så? Eftersom att det också då har lett till att flera har känt att om det har då man inte känner igen sig efteråt, så har man förhåller man sig annorlunda sen till det här mediet. Jo, men såklart. Det påverkar förtroendet för hur man känner, ja, och att man känner sig bekväm. Inte bra, tänker jag, för någon. Mm. Och allra minst då liksom för medborgarna som liksom behöver kunna få svar och att det finns öppenhet och transparens. Mm. Men jag är lite nyfiken på, nu tar jag över ditt jobb här lite. Jag är lite nyfiken på det du pratar om, att ja, men det blir mindre och mindre journalister och blir fler och fler kommunikatörer. Det är ju sant. Men hur den här utvecklingen ändå, att till exempel då att kommuner har hemsidor med mycket mer information, och till viss del är ju det information som man tidigare skickade till lokalpressen och köpte annonser för och så vidare. Och jag förstår ju att den utvecklingen är problematisk ur ett ekonomiskt perspektiv för lokalpressen, som redan är hårt pressad. Men ur vårt perspektiv, det kan ju inte finnas ett krav på kommuner att de måste köpa annonsplats hos lokalpressen. Och om man då har ett eget forum där man kan lägga ut det tillgängligt hela tiden för medborgarna, tillgängligt i fler varianter, kanske fler olika språk, på ett sätt som det inte skulle kunna vara i den lokala pressen, att man då väljer det istället. Det får konsekvenser för lokalpressen, men jag ser ju inte att det skulle vara liksom ett aktivt nu ska vi trycka till pressen, utan det handlar ju mer om att hur ska vi få ut mer information till medborgarna där de vill ha den och när de vill ha den, vilket är lättillgänglig och
när som helst. För det är så vi vill ha information nu. Och då på olika språk och så vidare. Jag är lite nyfiken på det, för jag ser problemet ur er synvinkel. Men jag ser inte riktigt sambandet med att... Nej, men det är mer en tendens i hur utvecklingen går. Och det här är liksom en så här konsekvens av den digitala utvecklingen också då. Att det är i kommuner att så här, men vi vill ha våra egna kanaler. För då kan vi också bestämma. Och jag ser ju inte heller, alltså, så att det här är ju inte... jag tycker det skulle vara oerhört problematiskt om det fanns ett... tvång och en så här tydlig också ekonomisk koppling, att man bara levde för det. Det skulle vara ett jätteproblem. Då är det mycket bättre med att vi har så här, tydliga generella mediestöd till exempel. Och det är ju en fråga som vi jobbar med nu, att det behöver finnas lokal journalistik i hela landet och att det behöver då finnas lokal bevakning på fler, i fler kommuner helt enkelt. Och där, det finns ju då, i och med ett nytt mediestöd som kom för ett par år sedan, så är det också fler kommuner som blir granskade. Men jag skulle säga att jag tror att det finns en inte lika stort liksom försvar av de lokala medierna hos de lokala politikerna. Det finns det på vissa ställen, men förståelsen för det här och också värnandet av det skulle jag säga behöver bli större av liksom demokratiska skäl. Så att det finns kanske då att man den här mediet granskar ju ändå, ställer tuffa frågor, och ibland så är det jobbigt att bli granskad, men man måste ju alltid ställa sig över det och liksom gå ut till försvar för den lokala tidningen, även om man tycker att ledarsidan eller någonting har varit jättejobbigt. Och det tycker jag inte är alla som klarar det. Så där, jag skulle gärna se det, även om man då behöver använda såklart den digitala utvecklingen för att nå medborgarna på olika sätt, så skulle jag gärna se ett större försvar av den lokala journalistiken. Men jag tänker att den här utvecklingen också är ju intressant, men för att i takt med att, så sagt, att färre journalister ska göra mer, så är det ju väldigt många, framförallt lokaljournalister, som också har blivit väldigt beroende av det här flödet från kommunen, alltså i kommunens Facebook, på hemsidan och så vidare. För att där blir man liksom servad färdiga nyheter i praktiken, och det är ju inte sällan heller som att många journalister idag, det blir vanligare ser jag, att man copy-pastar ju in rena pressmeddelanden, och att de som sitter på andra sidan kommunikatörer vet ju om detta, så de skriver ju egentligen artiklar som ska vara färdiga för att gå i tryck i princip. Hur ser du liksom på den utvecklingen? För det är ju ändå sånt som många lokaljournalister lever i. Jag tycker att det har gått ifrån det till att det som också, om du ska faktiskt också få betalade prenumeranter, så behöver du göra egen originaljournalistik. Du kan inte liksom köpa ett pressmeddelande, det får du liksom ingen som vill betala för det kan du lika gärna läsa på kommunens egen sida. Så att jag tycker att det finns fler försök nu, till även då om antalet journalister har blivit färre, så det är fler som satsar på, vi måste ändå ha grävande journalistik lokalt i något slags då miniformat, lite längre tid för att göra vissa granskningar och gräver eller hålla på. Så att jag tycker att det finns en utveckling mot att nej, men det där är inte någonting som en redaktion vill hålla på med och har aktivt håller på och förändrar, om man inte redan har lämnat det för flera år sedan. Så det är någonting som är liksom i den interna journalistdiskussionen om så kallad mellanmjölksjournalistik, den ska vi inte ha. Det kommer en nyhet från universitetet eller från kommunen. Vi gör något på det. Bara att hoppa över det. Istället lägga tiden på granskningar och gräv eller någonting som är eget. Ja, för det, så är så det att jag ser snarare att där är utvecklingen. För de här flödena har ju också gett journalister uppslag till kanske idéer eller nyfikenhet eller granskningar när man liksom följer då kanske om vi tar kommunens. Ja, och det är klart exempel. Att det finns någonting bortom det där. Ja. Men så, och journalister är ju liksom inte dummare än att så här, det är klart att det finns någonting bortom den där flödet av pressmeddelanden och den här fina bilden av varumärkesarbetet i kommunen. En fråga du sa förut, att du ville se ett större stöd från lokalpolitikerna till lokalpressen. Men du sa samtidigt att det kan ju inte finnas ekonomiska kopplingar, och det ska inte finnas ett krav att man ska köpa annonsplats till exempel och sånt där. Men hur ska det stödet då rent praktiskt se ut? Förutom att man säger att det är bra med lokalpress, liksom hur ska det lokala stödet se ut från politiskt håll om man inte
liksom, hur tänker du dig det? Ja, nej, men till exempel då att vi ser att det finns politiker som snackar ner journalister, som försöker undergräva trovärdigheten, som inte vill vara öppna. Uppmaningar på Twitter om att så här, gå nu in och skriv i kommentarsfälten om att det här är något dåligt. Nej, alltså den typen, du kan ju göra motsatsen. Mm. Att faktiskt höja upp vikten av det här istället för att snacka ner. Mm. Det är klart att du aldrig ska, alltså det är ju djupt problematiskt. Står du för demokrati så är ju mediernas funktion avgörande. Mm. Men det är ju en del som verkligen inte har förstått att man som politiker eller hög makthavare i det offentliga är en förebild och att det spelar roll vad man säger. Mm. Så det är klart att du kan ju uttrycka dig olika och också prata om vikten av det. Så där tycker jag att det finns mycket att göra. Men också det finns liksom andra frågor. Vi hade den här politiska frågan som inte har blivit jätteuppmärksammad för det man en del kanske returpappersfrågan i kommunerna, vem ska betala det, och det hade blivit en stor kostnad för medierna om man själva skulle ta det, men det här var många kommuner som bara det här vill vi inte, då hamnar det på oss. Och, ja, nu är det här löst, men det var inte självklart. Det hade drabbat medierna och då såklart rapporteringen i förlängningen, men där tyckte jag att det inte fanns liksom en förståelse för hur politikerna förhåller sig till hur det drabbar i så fall det lokala mediet. Mm. Och jag tänker att man hela tiden måste tänka på vad innebär det här beslutet eller det jag uttrycker i förlängningen för ett lokalt medie och då för demokratin. Mm. Men där tänker jag, där finns det ju många paralleller både kring hur man pratar om kommunikatörer men också om man pratar om många av diksyrkesgrupper, till exempel bibliotek. Mm. Så jag tänker att det här är ju ett problem som drabbar många yrkesgrupper på olika sätt. Mm. Att lokala politiker inte riktigt väntar innan de trycker på sänd på sociala medier utan inte har respekt för de funktioner som det faktiskt är. Mm. Vi ska börja avrunda lite grann och så, men vi kan väl ta lite en knäckfråga som en avslutande punkt här. För som sagt att journalister och kommunikatörer behöver närma sig, ha en tajtare relation, öka förtroendet för varandra och förståelse för varandra. Jag vet inte om de ska ha en tajtare relation. Nej, jag reagerar lite på det. Det blir svårt att granska om man har tajt i huset. Men ett förtroende och en god relation i alla fall, det är väl bara bra. Men det här måste att, för att i journalistiken så finns det ju, har man ju under en tid haft väldigt yrkesspecifika kategorier, nu för att alla är journalister, men det är ändå rätt så, du har programledare, redaktörer, du har reportrar, du har webbredaktörer och så vidare. Kommunikationsbranschen har inte riktigt kommit dit, det är fortfarande väldigt många som är och heter kommunikatörer. Riskerar det att skapa en förvirring också, skulle man må bra av lite mer yrkesspecifika titlar, både för kommunikatörerna, och förståelsen internt, men också för den externa förståelsen för vad de faktiskt gör. Och att många gör ju inte samma saker, utan de gör olika saker. Ja, jag tror att det skulle bidra till tydligheten. Men jag tänker att det är en del. Man måste också gå in och faktiskt gotta i vad gör de här specifika delarna av kommunikatörsyrket. Det behöver bli tydligare. Det räcker inte att bara förtydliga titlarna. Det är en del, men det är inte hela arbetet. Och jag tänker att i stort så måste man, som jag sa tidigare, alltså förtydliga vad olika typer av kommunikatörer gör och vilken roll de har i kommunen. Vad bidrar de med till medborgarna? Och förtydliga också journalisternas roll. Vad är deras roll i det här? Och jag studsar ju också på lärarna och sa att man skulle bli tajtare. Och det, som sagt, ska man granska så ska man passa sig. Det är lite som när det är lite som när riksdagspolitiker och ministrar går på födelsedagsfest hos journalister. Det är inte jättebra liksom. Men det finns ju andra sätt att yrkesmässigt alltså prata och förtydliga sina roller för varandra så att man kan få en större förståelse för vad som sker. Och då kan man också, om den förståelsen finns, så tror jag också att det är lättare att bena ut de tillfällen när det faktiskt inte funkar av någon anledning och se var är problemet här. Så att man faktiskt kan angripa problemet och inte bara liksom generalisera och säga att kommunikatörer försöker alltid göra så att det ser lite snyggt ut i kommunen. För det är inte sant. Visst har det hänt, men varför har det hänt? Är det för att kommunikatörerna inte har rätt kompetens? Nej, skulle jag säga. Det beror på att ledningen inte har rätt koll utan att man är inne och petar där man inte ska vara och peta. Så tydliga roller sinsemellan
och när det inte funkar faktiskt försöka hitta vad exakt vad det som inte funkade, så att man liksom inte för alla såna här samtal, om man blir för generell och svepande, så kommer man liksom inte närmare lösningen. Ja. Precis. Har du något att tillägga? Alltså en utmaning, tänker jag. Du sa att man ska inte gå på varandras fester. Jobbar du lokalt så kommer du absolut gå på samma barnkalas. Du kanske har samma barn i skolan, du träffas i affären. Nej, men det här är ju liksom en... Då behöver man verkligen ha respekt för varandras roller. Mm. Och att det är så här, man kommer träffa på varandra. Hur kan man då upprätthålla sin trovärdighet och integriteten i det? Mm. För det är ju jobb. Alltså, det kan vara väldigt utsatt att vara den granskande journalisten på en liten ort eller i ett område. Mm. För du behöver samverka i andra delar av samhället. Mm. Så det är ju också ett perspektiv för den som faktiskt måste ställa de tuffa frågorna. Att man också kan då, att andra liksom blandar ihop sak och person. Mm. Respekt och förståelse för varandras uppdrag är slutordet. Och det tycker jag låter väldigt bra. Fantastisk, intressant diskussion. Jag tackar så mycket för att ni ville vara med. Anna Froberg och Ulrika Hylerts. Tack så mycket.